Våra gäster, spårvägar, ställer upp till följande stång nummer 4, Gabriella Antonen. Nummer 3, Maria Guilea. Nummer 2, Linnea Johansson. Och som nummer 1, Marina Gommel. Vi ser som domare i dammatchen följande Micke Gottman och Claes Göran Fält. Ska jag vrida lite så då? Och Bengt Evansson och Per Lindman. Ja, det går liksom inte så många. Och hemmalaget måste följa med som nummer 5, Agnes Svensson. Som nummer 4, Moa Svensson. Som trea idag, Jenny Edvinsson. Som tvåa, Anja Henning. Och som etta, Alma Röse. I hemmatchen ställer gästerna Falkenbergs PTK-klubb med detta gäng. Nummer 5, Magnus Månsson. Nummer 4, Patrik Skarsholm. Nummer 3, Kim Nylander. Nummer 2, Robert Eriksson. Och nummer 1, en legend inom pingisen, en Europamästare från Danmark, Allan Bensen. Som domare i den här matchen ser vi Jens Andrej och Göte Arvidsson. Och sist men inte minst, hemmalaget i den här matchen som ställer upp med ditt följande som nummer 5, Martin Fröset. Nummer 4, Hugo Nille. Nummer 3, Emil Jonsson. Som nummer 2, Noah Dahlström. Och som etta i hemmalaget, Charlie Wigig. Så ska vi snart, efter denna långa introduktion av spelare och domare, ska vi göra klart för de första matcherna i respektive lagmatch. Men nu gubbar. I dammatchen så ser vi på bord nummer 1. Det innersta bordet, liten bordet, där ser vi Alma Röse för hemmalaget mot Marina Gommel för spårvägen. Och på bord nummer 2, Anja Hedén mot Linnea Johansson. Och i här matchen på bord nummer 1 som vi kallar det, det innersta bordet, där ser vi Charlie Widing mot Robert Eriksson. Och på bord nummer 2, Hugo Nylén mot Kim Nylander. Där har vi öppningsmatcherna i dagens våra lagmatcher. Hjärtligt välkomna allihop och glöm inte att hälsa på vår tomte Mikael som bjuder på glögg och pepparkakor till dagens härliga publik. Välkomna!
Thank you.
ska vi få. Thank you.
Bra. Thank you.
I här matchen så är ställningen 2-2 mellan gästerna Falkenberg och hemmalaget Halmstad. Och det är en liten paus på 10 minuter innan vi tar igång de nästa singlarna. Thank you.
Thank you.
Lägsta ska det vara på den.
Jag ska kolla på det, för det är jag play. Jo, nu minns jag bara för att få ljud på det.
Thank you.
Thank you.
fel ruta varje gång hon kallar. Den är på fel ruta varje gång hon kallar. Thank you.
Thank you.
Matchen så är det efter dubbelmatchen ledning 5-2 på hemmalaget Halmstad BK inför de tre avslutande singlarna. Ledning på hemmalaget med 5-2. Thank you.
är lite trång idag bara. Du vinner idag i Gällivare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Du är fast där så. Det är bara att kolla mitt i pappret. Thank you.
sa att du vill ha bollarna sen. För du får lägga dem i... Vi gratulerar Fackbett PTK för vinsten mot Kanalaget med 6-4. Igår var det 13 i Falkenberg, 6-4 till Halmstad. Så att jämnt i helgen för bästa våra lag. Och vi tackar publiken för visat intresse idag. Och hälsa er till välkomna tillbaks på onsdag kväll. Då är det dags för sista tingisligamatchen för våra herrar innan juluppehåll. Så att välkomna tillbaks på onsdag 18.30 för match i tingisligan för herrar. Thank you.
fyra i kvällen. Men vi går väl. Alltså, jag vet inte. Men jag ska bara säga.